Kronprinsessan Victoria, 47, och prins Daniel, 51, återvände nyligen från sin härliga solsemester i Brasilien. Nu står kronprinsessparet inför en minst sagt hektisk höst. För Victoria är det extra intensivt om dagarna. Kronprinsessan jonglerar familjeliv, kungliga åtaganden och plugg vid Försvarshögskolan i Stockholm. Hon siktar på att bli fänrik, vilket kräver betydande engagemang i de krävande heltidsstudierna. Utbildningen är intensiv och omfattar studier på vardagar, kvällar och helger, vilket innebär att Victoria måste anpassa sitt övriga schema för att hinna med allt. Prins Daniel stöttar sin fru i hennes ambitioner och står nu inför en period där han kommer att hantera sina åtaganden på egen hand. Under torsdagen hade Victoria fullt upp med uppdrag kopplat till hennes studier. Det hade blivit dags att närvara vid Försvarets materielverks totalförsvarsdagar, något som blockerar hela dagen för andra uppdrag, skriver Svensk Dam och fortsätter. Det gjorde att prins Daniel fick bege sig ensam till mötet med ungdomsrådet i kronprinsessparets stiftelse, en organisation som rör både Daniel och Victoria. Det är troligt att både Daniel och Victoria kände en viss saknad över att inte kunna närvara tillsammans vid det betydelsefulla mötet. Men när det ont om tid så får man helt enkelt skilja sig åt. Samtidigt har kungen, 78, nu sett till så att alla i kungafamiljen är med och hjälps åt. Prinsessan Madeleine, 42, har exempelvis tagit ett stort steg framåt när det gäller offentliga uppdrag. Även internationell media har uppmärksammat att kungligheten syns allt mer sedan hon lämnade Miami och flyttade till Stockholm. Häromdagen stod det också klart att både hon och maken Chris O'Neill, 50, kommer att delta under Nobelfestligheterna. Det blir med andra ord full uppställning i Blå hallen det här året.